Tjenare, Johan från Inet här. Svenska företaget Tobii har sysslat med eye tracking i många år. Tobii använder mest eye tracking för medicinskt syfte, men på senaste har de även släppt hårdvara för gaming. SteelSeries har släppt sin Sentry Gaming Eye Tracker som använder sig av Tobiis teknologi. Och den ska vi ta och kolla på idag. Så, då ska vi ta och unboxa själva produkten. Och först har vi en kartong. Och i den här kartongen så ligger det ytterligare en kartong. Stiligt. I den här kartongen så ligger det en kartong till. Och den öppnar vi här. Och här har vi själva eye tracking enheten. Ska vi ta och kolla på en liten sekund. Sen har vi en tillbehörslåda. Och här har vi en instruktionsbok. Och vi har även fästen. Och sen har vi en USB-sladd. Då ska vi ta och montera eye tracking enheten på skärmen. Och ni är säkert som jag ibland att ni inte alltid läser en instruktionsbok. Men det tycker jag att ni ska göra i det här fallet. För det är väldigt viktigt att när man monterar enheten på skärmen att man gör det rätt. Och instruktionsboken består av 6 stycken rutor som en bildbok. Och det första man ska göra är att man ska ta den medföljande rengöringsservetten och göra rent skärmen. Och det är väldigt viktigt att tejpen fäster på den här magneten som man sätter. Man får med 2 stycken magneter. Och det är ifall du har kanske en skärm hemma och en på jobbet och du kan sitta och gamea på jobbet. Och då är det så här att du har en tejp på baksidan. Den här tejpen är superstark så att när du placerar den här på skärmen så kommer den sitta permanent. Du kan inte flytta den efterhand utan den sitter verkligen som sten. Och sen så när du sätter den här på skärmen så fäster du själva Tobii-enheten med magneten. Det är också viktigt när du fäster den här magneten på skärmen att du fäster den i nederkanten. Och det är egentligen mest för att du ska göra så att den sitter rakt med skärmen. För du vill inte att den sitter snett. Och då är det väldigt, väldigt lätt att hålla i underkanten av skärmen. Att man håller den så här. Och då kan du känna med fingrarna eller med tummarna på nederkanten så att den då blir, så att den blir rak. Det finns också en annan aspekt på det hela. Själva Tobii-enheten kan, om du sätter den i överkanten, skimma lite på översta kanten. Och det vill man ju såklart inte. Så, då ska vi ta och börja med att installera SteelSeries Engine. Och vi går in på steelseries.com/centris/start. Och här har vi då länken. För Windows, såklart. Så laddar vi ner den här. Där. Efter att ha installerat SteelSeries Engine så kommer det upp en liten ruta här och då står det Sentry Streaming Overlay och då klickar man en gång på den och då får man ladda ner ytterligare då Sentry Installer. Och så läser vi igenom License Agreement. Så där och nu ska vi ta och koppla in själva Sentryn med USB 3-kabel. Och nu ser vi att en eye tracker är connected. Nu var firmwaren uppdaterad. Sen så ser ni här på skärmen att du får mappa upp exakt vart själva centrin sitter rent fysiskt på skärmen. Och så ser ni det att de här linjerna då ska självklart motsvara linjerna på skärmen. Så jag trycker done på den. Profile name döper vi oss till Dr. Inet. Och i det här fallet så kryssar jag i att jag har glasögon. Och vi ska tracka båda ögonen. Så där. Nu mäter eye tracking i mina ögon. Så kör jag nästa.
Och nu ska man då följa dotten på skärmen. Och nu ser man ögat exakt vad jag kollar på. Titta här för att continue står det. Så, nu var det programvaran installerad. Tobii Eye Tracking möjliggör massa fräcka funktioner i spel. Och vi tänkte highlighta några i nya spelet Division. Och vi börjar med Covered Gaze. Och då funkar det så att normalt sett så använder man musen att gömma dig bakom olika föremål. Du flyttar helt enkelt musen och sen trycker du mellanslag. Men nu så tittar man istället på föremålet och trycker mellanslag. En annan fräck funktion är själva UI:t. Eller om vi tittar lite grann nu så ser vi kartan uppe i vänstra hörnet. Och den är väldigt, väldigt, väldigt neddimrad om man inte tittar på den. Och det är också väldigt, väldigt användbart för att det är ingen anledning att den syns om du inte tittar på den direkt. Sen har vi enemy tagging. Och då funkar det så att i spelet så använder du muspekan och då för bara muspekan över fienderna för att de ska dyka upp på radarn. Men nu räcker det att titta på dem för att de ska dyka upp. Och det här är en av de coolaste funktionerna vi har sett hittills med Tobii Eye Tracking. Även siktning funkar. Det betyder helt enkelt att istället för att du kör muspekan och sen trycker höger musknapp för att sikta så tittar du bara och så trycker du höger musknapp direkt. Sen har de även en funktion som de även hade i Assassin's Creed och det heter Infinity Screen här. Och det betyder att om du tittar i kanterna på skärmen så flyttar den även perspektivet. Så, det var några funktioner som vi ville highlighta i spelet The Division. Vi tycker det här är supercoolt och vi hoppas fler spel får utökat stöd för eye tracking i framtiden. Så det var alltså unboxingen av SteelSeries Sentry Gaming Eye Tracker. Vill ni se fler videos från oss, se till att följa oss på YouTube. Tack för att du tittade!